Hej och välkomna till UNIQLO Active Clubs träningspass. Fredrik Bergström heter jag och jag håller på med idrotten segling. Och jag är också en stolt medlem av UNIQLO Team Sweden. Nu i vår vill vi i olympiska och paralympiska trupperna hjälpa dig till en mer aktiv livsstil. Idag kommer vi köra ett träningspass som vi kallar för Be Balance. Det kommer ta ungefär en kvart. Det är ett pass där vi kommer utmana din balans och din koordination. Det är ett jättebra pass för vem som helst. Nu kör vi igång uppvärmningen för att få igång kroppen lite. Uppvärmningen innehåller fyra olika övningar som vi kör 30 sekunder vardera som vi kommer repetera två gånger. Om det inte är så att ni hänger med så är det bara att spola tillbaka och titta igen. Första övningen, det är jogg på stället och det är bara att köra igång. Och här kan man variera tempot lite. Man kan köra lite snabbare och lite långsammare. Det kan du välja själv. Och viktigt att få med armarna så att de hamnar här nere. Utan hela tiden hålla igång hela kroppen. Så bara köra på. En liten stund kvar. Men närma sig. Fortsätt. Sista. Och där var vi klara. Nu kör vi igång med övning nummer två. Och det är utfall fram och åt sidan. Vi börjar med ena benet. Och så åt sidan. Så byter vi ben. Så byter vi ben igen. Och här är det viktigt att ha tårna riktat framåt hela tiden. Och det är också väldigt viktigt att ha stark bål och rak ryggen. Så, då är vi klara. Nu kör vi övning nummer tre, som vi kallar good morning. Vi tar händerna vid öronen och så lutar sig framåt. Och här är det viktigt att hålla benen antingen raka eller lite lätt böjda. Och håll ryggen. Inte krumma med ryggen utan rak rygg. Och här kommer det kännas lite i baksida lår. Så bara kör på. Några till. Där var vi klara. Kör vi igång fjärde övningen. Den kallas windmill. Här har vi lite bred distans i fötterna. Och armarna rakt ut. Och toucha tårna. Varannan tå. Och här är det viktigt att hålla en konstant pendel. Hela tiden. Och här är väldigt bra att man kan följa armen, handen upp så här. Så man får rotation i överkroppen. Kör vi några till. Så, och där var vi klara. Och nu kör vi andra varvet. Då kör vi alla fyra övningar i ett svep. Vi börjar med joggen. Kör vi lite till. Fortsätt. Fortsätter vi. Några sekunder till. Kom igen. Och där, lite övning. Börjar vi utfallstegen. Kör vi på. Fortsätt. Några kvar. Kom igen. Och så stannar vi där. Så, bra kört. Och nu kör vi good morning. Upp med händerna. Och fram. Och här som sagt kan ni välja raka ben eller lite lätt böjda. Bara fortsätt. 30 sekunder ska vi köra.
Några till. Och där var vi klara. Så kör vi sista övningen. Vända sida till sida. Följ med blicken om man kan. Få rotation. Bara fortsätt, snart klara. Kom igen. Och där var vi klara. Bra kört. Nu är vi uppvärmda och klara. Nu är det dags för att sätta igång passet. Ta gärna en klunk vatten innan vi drar igång. Själva träningspasset är indelat i tre olika block. I varje block har vi två olika övningar. Jag kommer förklara för er. Så vi kör bägge övningarna direkt efter varandra. Och mellan seten kommer vi ha en liten kort vila. Och vi kommer köra tre olika set nu. Första övningen är utfallssteg med armarna ovanför huvudet. Och här kan man variera lite vad man vill ha i händerna. Man kan använda en bok, en vattenflaska. Idag har jag med mig två hantlar. Det är viktigt att raka armar och ta ett rejält utfall. Och det här är första nivån. Och en annan nivå, det är att vi tar bara en hantel. Och då vill vi ha hantel på vänstersidan och jobbar vi med höger ben. Sträck på armen och så ut. Andra övningen vi ska göra kallar vi för draken. Och vi börjar utan vikt, men vi kan sätta händerna ihop. Vi ställer oss på ett ben, vi kan välja om vi vill ha det lite böjt eller sträckt. Och så böjer vi oss framåt, sträcker ut bakre benet. Hit, och viktigt här att ha höften parallell med marken. Och så kommer vi upp. Upp med knät och armarna och upp hela vägen. Så kommer vi ner. Och en liten svårare variant på detta är när vi kör med vikt. Så jag tar min 5 kilos vikt. Böjer mig framåt. Och kommer upp hela vägen. En till. Så, lite svårare. Nu kör vi igång hela första supersetet. Jag tar vikterna. Vi har 6 utfall på varje ben. Det är viktigt att sträcka på armarna här hela tiden. Sista. Härligt. Så går vi direkt till draken. Jag kör med min 5 kilos vikt. Kan det vara lite svårt med balansen, men det är bara att försöka. Bara fortsätta. Efter 6 byter vi ben. Hela vägen upp. Kom igen. Bara fortsätta. Det var lite jobbigt, men startar med kort vila. Så kör vi sista. Så, grymt jobbat. Nu är vi klara med första supersetet. Vi har 2 kvar, men nu har vi lite kort vila. Ta gärna lite vatten emellan. Ta hantlarna. Så börjar vi. 6 på varje ben. Viktigt, sträcka på er. Viktigt att behålla andningen hela tiden. Kom igen. Sista. Så, grymt. Går vi direkt till draken.
6 på varje ben. Håll andningen hela tiden. Nu syresätter musklerna. Och kontroll på höften. Så byter vi ben. Fortsätt. Snart är vi mål. Då kör vi sista. Kort vila. Så här, grymt! Bra kört! Då kör vi igång tredje och sista supersetet. Vi tar våra vikter. Sex på varje ben. Raka armar. Kom igen! Studsa upp. Tryck ifrån. Kom igen! Fortsätt med andningen. Då är det sista. Så går vi direkt till drake. Sträck ut bakbenet här nu. Hela vägen. Ja, fortsätt. Jag har koll på balansen. Det blir lite svårt tysta nu. Så byter vi ben. Snart framme. Kom igen. Så en kvar nu då. Kom igen. Kom igen. Snyggt jobbat! Bra! Så, nu är vi igång på block nummer 2. Det är samma som förut, vi kommer köra de här två övningarna i ett superset. Så jag börjar visa första övningen. Och det är armhävningar. Och den första nivån kan man ha knäna i. Och här är det väldigt viktigt att dra armbågarna rakt bak mot höften. Inte utåt. Vi kör den. Och så kör vi två. En lite svårare nivå är att gå upp på tårna. Samma sak, armbågarna rakt bak. En. Två. Övning nummer 2 i detta superset är diagonala lyft. Jag ska visa. Och armarna, händerna ovanför axlarna. Och så ut med vänster arm och höger ben. Diagonalt. Så byter vi. Och nivå 2 är när vi står på tårna istället. Lite svårare. Även här. Behåll bollstabiliteten. Okej, nu kör vi igång block 2. Nu kör vi hela supersetet. Vi börjar med armhävningarna. Och här gillar jag att köra på knogarna. Så går vi direkt över till diagonallyft. Så håller vi balansen. Spänn bålen. Så, grymt jobbat! Och nu mellan supersätten kör vi lite kort vila. Ta gärna lite vatten, fortsätt andas. Vilan är slut, då kör vi igång superset nummer 2. Vi börjar med armhävningarna, 10 stycken. Pressa uppåt hela vägen. Så kör vi diagonallyft. Vem på varje sida.
balansen. Bra jobbat. Grymt. Så, då var vi klara med det. Mellan supersätten så kör vi gärna lite vila. Sträck på er. Kanske ta lite vatten. Banda av svettet som kommer. Och fortsätt andas hela tiden. Skaka loss lite. Är ni redo att köra nästa? Då går vi igång. Superset nummer 3. Sista. Nu kör vi igång. Börja med armarna igen. 10 stycken. Gå kvar. Bra. Kör vi diagonala lyft. 5 på varje sida. Fortsätt andas. Låt inte höften tippa med. En kvar, kom igen. Snyggt jobbat! Bra! Nu är vi inne i det tredje och sista blocket. Det här är ett block vi har 2 övningar och vi kommer fortfarande köra ett superset. Där vi kommer köra några övningar, vi kommer koppla på magen, bålen, stabiliteten. Första övningen i detta supersetet kallas för benlyft. Och där man lägger sig på ryggen, upp med benen i vädret. Och händerna placerar vi under rumpan. Och här är det väldigt viktigt att koppla på magen så att ländryggen hela tiden touchar marken. Och nivå nummer 1, då tar vi ner ett ben i taget. Och ner och upp. Så byter vi ner och upp. Och nivå nummer 2, tar vi bägge benen samtidigt. Här är det väldigt viktigt att hela tiden hålla kontakt med ländryggen. Och så upp. Kontakt med ländryggen hela tiden. Koppla på magen. Och övning nummer 2 i det här supersetet är plankan med rotation. Och här börjar vi på nivå 1, där vi kan stå med knäna och med armbågarna. Vi står och börjar i den här positionen och så ska vi rotera upp. Vi börjar vänster. Följ med blicken. Och här är det viktigt att trycka upp skulderbladen hela tiden och inte hamna i den här positionen. Nivå nummer 2. Ställer vi oss fortfarande på armbågar, men upp på tårna. Och härifrån, rotation. Så, nu kör vi igång detta superset. Vi börjar med benlyft. Vi kommer göra 10 av varje övning. Vi tar hålla svanken hela tiden. En kvar. Så går vi direkt över till plankan. Vrider vi på oss. Armbågarna och tårna i kör jag. Och så kör vi rotation. 5 på varje sida. Kom igen. Tänk kvar nu. Bra jobbat. Nu kör vi lite vila mellan supersätten. Man kan torka sig lite, ta lite vatten. Till att andas nu. Nu syresätter musklerna. Kan vi köra en gång till? Dags för set nummer 2. Börja med benlyft. Gå kvar. Gå direkt över till plankan. I ett superset.
rotation. Still och inte svanka nu. Håll upp med bålen. Bra, kör vi lite vila. Nu vet jag att ni är trötta, men nu har vi bara en gång kvar. Nu tar vi så mycket vi bara kan. Vi börjar med benlyften. Och håll svanken nere nu. Orka det sista. Kom igen. Och en kvar nu. Så går vi direkt över till plankan. Sista här nu. Kör rotation. Kom igen. Och så kör sista. Ja. Jättebra jobbat allihopa. Hoppas ni tyckte det var lika kul som jag tyckte det. Dela gärna era framgångar och era träningspass på sociala medier. Om ni vill ha mer information om UNIQLO Active Club så följ oss gärna på Instagram. Glöm inte att kolla in UNIQLO Active Wear. Det är de träningskläderna jag tränar med. Stort tack för idag. Ha det bra.